Där är Jenny. Hon tycker inte om att göra saker onödan. Som att laga mat. Eller sträcka sig efter strömbrytaren. Tänk om Jenny fick en frys med ismaskin och en ugn som rengör sig själv. En tvättmaskin som Jenny kan styra från sin mobil. Och en dammsugarrobot. Eller robotdammsugare heter det. Fast en robot som sköter en annan robot vore rätt skönt. Vi hjälper dig att få hemmet precis som du vill.